Jättekul att vara här. Hoppas att ni är fortfarande lite pigga. Har laddat upp med lite kaffe och sånt där. För nu kör vi fram till klockan 5. Sen är det dags för mingel. Det här passet heter Från Sol till Göteborg. Sharing Cities visar vägen till ett kollaborativt samhälle. Och jag heter Åsa Minås och till vardags så driver jag företaget Modig Minås. Och det som jag och min kära kollega Sara gör samlas under paraplyet Innovation för hållbar samhällsutveckling. Och där har vi kommit att prata och jobba väldigt mycket just med det här med delningsekonomi eller kollaborativ ekonomi. Därför att där händer det otroligt mycket just nu som transformerar samhället på många sätt. Alldeles snart så kommer jag att bjuda upp på scenen den här samlingen personer som sitter här på plats. Där har vi Emma Örvall som en hel del av er har sett er tidigare här idag. Hon kommer från föreningen Kollaborativ ekonomi i Göteborg. En av grundarna till det. Mattias Höjer som är professor på KTH och föreståndare för ett centrum som sysslar med digitalisering och hållbarhet. CESC heter det. Center for Sustainable Communications. Som bland annat forskar kring såna här saker. Robin, nu får du hjälpa mig att uttala här. Gör ett försök tycker jag. Skilly. Sekely. Sekely. Ja. Ja och namn. Sekely. Från Taskrunner som är grundare till ett av de här kollaborativa företagen som finns här i Sverige. Som du ska få berätta lite mer om senare. Och Rickard Linde som ansvarar för ett av programmen som handlar om digitalisering i samhället på den liberala gröna tankesmedjan Fores. Vi kommer återkomma till den här fina kvartetten så småningom. Men först tänker jag ta en liten kort intro kring just det här med delningsekonomi. Ni har alla hört talas om det här begreppet tror jag. Delningsekonomi, kollaborativ ekonomi, peer-to-peer economy, crowd economy. Det har diskuterats mycket på senare tid. Det har kommit igång ganska sent skulle jag säga i Sverige, men nu diskuteras det både i media och i politiken ganska mycket och från många olika horisonter. 2015 så kom det ett gäng publikationer som är ganska intressanta. Jag är en av upphovsmakarna till den här lilla grejen. Om det är någon som är intresserad så kan ni få den senare. ABC Kollaborativ ekonomi som jag gjorde på uppdrag och i samarbete med Mötesplats Social Innovation på Malmö högskola. Men det som är intressant med den här bilden är att den här kom till ifrån en forskningsorganisation som sysslar med innovation och entreprenörskap. Medan den här gavs ut som årsbok i Naturskyddsföreningens regi. Vilket speglar egentligen bredden och ingångarna i det här området. Som sagt, den här lilla rosa kan ni ladda ner också om ni vill. Den kommer alltså från Mötesplats social innovation. Min ingång i det här handlar rätt mycket om social innovation. Jag har ägnat min karriär åt det här med hur man främjar innovation i samhället. Jag har jobbat mycket med innovationspolitik. Jag tror att det här är ett fantastiskt intressant område just därför att vi kan förena samhällsnytta och affärsnytta på nya sätt. Det är alltså inte antingen eller som är det intressanta skulle jag säga, utan det är både och. När vi kan åstadkomma det och hur vi kan åstadkomma det. Det finns en massa olika exempel på just det här området. Co-grow, som hjälper människor att odla. Sådana som inte har någonstans att odla men skulle önska kan matcha varandra. Grannsaker är en av många plattformar där kan man låna grejer och hyra saker av varandra. Munirent är en plattform där till exempel kommuner kan dela på utrustning. Wikipedia har ni alla hört talas om. Det som är intressant det är att det är en enorm mängd av väldigt många olika företeelser som samlas under det här. Det är gammalt, nytt, lokalt, globalt, analogt, digitalt, storskaligt, småskaligt, kommersiellt och gräsrotsinitiativ. Allt i en salig blandning som gör det väldigt förvirrande. Men en väldigt intressant ingång är ju det här med smartare nyttjande av resurser. Delande framför ägande. Potentialen är stor. Man kan tjäna pengar, spara pengar. Man kan göra större
miljönytta eller mindre miljöskada om man så vill. Man kan skapa mer intressanta mänskliga relationer och bättre demokrati. Men, och det är ett viktigt men, det är inte säkert att den här potentialen realiseras. Drivkrafterna är många. Det är både teknik, ekonomi, miljö och värderingsskiften. Hela den här utvecklingen ger upphov till en massa glidande skalor. Det blir en massa gråskalor som uppträder. Frilansare, anställd, var går gränserna? Hobbyutövare, näringsidkare, konsument, producent. Det finns enorma utmaningar med det här. Det kan vara illegalt. Det finns en massa saker att reda ut kring det här med juridiskt ansvar och annat. Kollaborativ ekonomi, en beskrivning som jag gillar, handlar om det här med att det bygger på distribuerade nätverk av sammankopplade individer och gemenskaper snarare än centraliserade institutioner, även om det finns en stor utveckling kring centralisering också. Jag kan komma tillbaka till sen. Men det förändrar hur vi kan producera, konsumera, finansiera och lära. Den här bilden är en slags sammanfattning av i alla fall fyra av de områden som man brukar prata om. Kollaborativ konsumtion, produktion, lärande och finansiering. Så det är ganska brett. Vad är det som är gemensamt då? Jo, det möjliggörs av internetbaserad teknik, smartphones, GPS-positionering, nya betalningssystem och så vidare. Det bygger på tillit. Tillit som valuta brukar man prata om. Nätverksbaserat, distribuerat. Och det bygger på nyttjande av vilande eller outnyttjad kapacitet. Öppenhet är ett annat sånt där. Det är mycket av den här kulturen som har vuxit ur den här kulturen som har uppstått på nätet. Där man delar med sig. Väldigt mycket handlar om öppenhet, inkludering och commons allmänningar. Och vi går från en förskjutning från centraliserade institutioner för tillit, makt och tillgång till distribuerade sådana. Och det betyder att våra roller i samhället och ekonomin förändras. Att vi från passiva konsumenter kan bli skapare, samarbetspartner, producenter och leverantörer. Och allt i skiftande nya områden. Det här betyder att vi affärsmodellsmässigt behöver sätta användarna i fokus mycket mer än tidigare. Det handlar alltså inte om bilen, utan det handlar om mobilitet, om man ska ta ett exempel. Och det är just värdeskapandet i nätverken som är det intressanta. Vem är det som värdeskapar då? Jo, det är inte bara företag, utan resurserna kan komma från offentliga, från användare och från communities och jämlikar. Det här med sharing cities då? Runt om i världen så görs en massa initiativ med utgångspunkt i platser. Därför att, som en av forskarna som jag intervjuat säger, det är framförallt i det lokala eller regionala kontextet som de här utvecklingarna tar fäste och växer. Förra veckan så fick Seoul priset från Göteborg, hållbarhetspriset, för sitt arbete med sharing cities. Där handlar det i deras policy om att skapa economic opportunities, skapa mänskliga relationer och få ett mer miljövänligt samhälle. Amsterdam är en annan stad som jobbar väldigt aktivt med det här. De har en action plan for the sharing economy. I Göteborg så har man i Göteborgs stads budget lagt in det här att man ska uppmuntra framväxten av delande och man ska minska sin miljöpåverkan. Nu tänkte jag att jag skulle försöka komma till en annan bild, men jag får ingen kontakt med min mus. Det här är spännande. Gör så här. Nu så tar jag och bjuder upp min kära kvartett här på scenen. Så ska vi se. Har ni alla varsin mygga eller mick? Är det någon som inte har? Du har inte. Varsågod, Rickard. Så. Välkomna upp på scen hörni. Här har vi då Emma Örvall, Mattias Höjer och Jobin Säkeli.
och Rickard Linde. Jag tänkte att ni får börja med att ge era ingångar kring det här området och relatera det till det här med hållbara städer. Emma, kan du börja? Mm. Jag är alltså del av en ideell förening och vi har funnits i 2,5 år. Och det började faktiskt som en Facebookgrupp. Och medans idag är vi då en vad ska man säga, väldigt etablerad aktör i staden och samarbetar med kommunen bland annat. Och det vi gör är ju att underlätta och synliggöra den kollaborativa ekonomin lokalt. Så vi har ju verkligen det stadsperspektivet eftersom att vi jobbar på den lokala nivån. Och ett av våra projekt, det är smartakartan.se. Den har vi gjort tillsammans med kommunen där vi synliggör olika kollaborativa verksamheter. Det kan vara en massa olika initiativ. Precis, cykelkök och fritidsbanker, gratisbutiker, bilpooler med mera. Och innan du går vidare där så tänker jag be Johan, du var ju med här tidigare. Det var ju en liten workshop. Kan du berätta, vad hände? Ni jobbade ju med Ja, vi gjorde ett map jam. Ja, berätta, vad hände? Det som hände var att vi... Hörs jag? Om du lånar... Nu är den igång här. Nu är den igång. Ja. Härligt. Jo, vi samlades ett gäng här och testade lite grann att leta ganska mycket efter information. Och i det arbetet så dels kunde vi märka att Stockholm är inte så långt framme. Så övningen gick ut på att mappa i Stockholm? Ja. Ja. Vi mappade delningsekonomi-initiativ i Stockholm med ett ganska tydligt resultat att Malmö och Göteborg ligger före Stockholm. Intressant. Mm. Och i det här arbetet kom vi vidare med diskussioner kring terminologi och sådana saker. Mm. Hur ska saker verkligen bli tillgängliga om vi sitter här i en kontext och letar information med viss förkunskap och det är ändå inte helt enkelt att hitta. Och det är ju också det som gör de här karttjänsterna och portaltjänsterna, om vi kallar dem så, så värdefulla. Så det blev ganska tydligt att det finns ett värde i det här arbetssättet. Härligt. Tack, Johan. Tack. Ja, smarta kartan. Så det, vi ser oss att det vi har försökt att samla allt det som finns i Göteborg helt enkelt. Det finns ju oerhört mycket. Och i andra städer också. Och när vi ändå kommer in på Göteborg då så... Jag får ofta frågan, hur kommer det sig att Göteborg har kommit så långt? Alltså, varför är vi i framkant? Det var ju bland annat som du nämnde, alltså den politiska viljan. Det står i vår budget. Samtidigt så har vi då många initiativ, både som gräsrötterna står för och också den offentliga sektorn. Den privata sektorn är lite långsammare, men är på gång. Vi ser fler och fler plattformar bland annat. Och det finns också, liksom, jag upplever att det finns en mottaglighet och en vilja att delta. Att man inte vill vara den här passiva konsumenten längre. Utan man tycker det är jättespännande. Och liksom, kan det komma ett cykelkök i min stadsdel? Och kanske jag kan skapa en gratisbutik eller där jag bor och sådär. Så det händer väldigt mycket spännande i Göteborg. Ett momentum som har nåtts där. Ska jag komma in lite på Seoul också? Kanske ja, Seoul. Du var ju med på den här prisutdelningen förra veckan. Det stämmer. Jag hade möjligheten att också träffa viceborgmästaren. Det var ju väldigt spännande att få höra deras resa. Alltså, de har 10 miljoner invånare i sin stad. Helt annan volym än vad vi har i Göteborg. Och samtidigt så hade vi väldigt lika utmaningar. Alltså, på grund av industrialiseringen och urbaniseringen så ser man många till exempel blivit isolerade. Mm. Att man bor i liksom, ensamhushåll och man kan bo i stora liksom, lägenhetskomplex men man pratar inte med varandra, grannarna och sådär. Enorma miljöutmaningar. Ja, och det med, precis, miljöutmaningarna. Så att det var väldigt spännande att se att även om vi är så långt ifrån varandra så har vi liknande utmaningar så vi kunde verkligen mötas i det. Mm. Och de har gjort ett fantastiskt jobb med att öppna upp lokaler så att de är offentliga till exempel och stödja olika startups och sådär. Så att verkligen inspirerande och imponerande. Där är man aktiv. Mm. Där är man aktiv. Mattias, om du berättar lite grann om vad gör ni på SESC på KTH kring de här frågorna? Jag tänkte just, vad blir vår roll här? Och jag tror att det är ganska mycket så, det är ställa frågan, nej men varför ska vi ha ett kollaborativt samhälle?
Lite grann som jag var på ett möte förra veckan där Stockholm har kommit med sin strategi att vara världens smartaste stad. Men varför? Alltså, vi ska ju vara lite jobbiga på det sättet. Och jag tycker att när man pratar om de sociala frågorna så ligger det nästan i sakens natur. Kollaborativt samhälle, det finns, det är ju nästan en tautologi. Alltså samhället ska väl rimligen ha någon form av kollaboration för att fungera som samhälle. Så där är det väl lätt att se, tycker jag, att där finns det en massa saker att vinna. Men vi tittar på en del sociala frågor, men vi har ett visst fokus på miljöfrågor. Det sägs ju ofta, Karin Bradley som är en kollega här, hon sa ju också att det är resurspoänger och sånt där. Och där är det inte lika självklart. Så att där har vi försökt att fundera på vad är det som är så bra för delandet när det gäller, eller för miljön när det gäller delande. Och då jobbar vi med några olika projekt. CESC som heter Center for Sustainable Communications. Det är ett samarbete där vi har med oss Stockholms stad, Täby kommun, Ericsson och Telia till exempel. Så att vi försöker få ihop industri och också städer. Och det som vi tittar på, det blir väldigt lite. Jag tror att ni kommer att ha mer konkreta exempel. Men vi tittar ju mer på att försöka dra någon sorts generella slutsatser över hur delandet kan bidra till miljömålsuppfyllande. Och där är det väl kanske allra mest då den här frågan om hur kan vi attackera frågan om miljöfrågor. Och då har vi, tror jag, att ofta börjar man med de saker som är lättast att dela medan vi försöker börja med de saker som är viktigast för miljöfrågan. Då skapade jag en ny sån här trippel för idag som jag kallade för fastigheter, färder och förtäring snarare än bilen, biffen, bostaden. Därför att nackdelen med bilen, biffen, bostaden är att det är inte bara bilen utan det är alla färder. Och nackdelen med bostaden är att det är alla fastigheter. Så att man behöver liksom bredda det där lite. Och då blir de här tre F:en lite bättre. Men då handlar ju delandet ofta om andra saker än just de här fastigheter, färder och förtäring. Så att då måste man börja med dem. Och nu så har vi då försökt, vi håller på med en artikel, ett arbete som är ganska många som skriver på, försöka titta vad har vi för olika uppdelningar över kollaborativ. Det finns liksom olika sådana här, du visade någon där, det finns kors och cirklar hit och dit. Och där konstaterar vi att de vi hittar är rätt svåra att använda för att komma rakt på vilka är det som är miljöpoängerna liksom. Så där håller vi på att kika på någonting som snarare kommer att vara någon sorts uppdelning i vad har vi för potentialer och vad har vi för risker med olika saker. Och då kommer vi att hitta snarare liksom sådana som har hög potential och hög risk. De bör nog städerna och kommunerna gå in och fundera på, kan man gynna de här med någon sorts åtgärder bredvid eller kan man liksom göra någonting för att inte de där riskerna ska explodera. Men det är som man jobbar väldigt mycket med Airbnb som har sådana uppenbara risker med att städerna urholkas på olika sätt till exempel. Och samtidigt jättestor potential med att man kan få ett effektivt utnyttjande av de här fastigheterna. Mm. Så att det är väl sånt vi håller på med kan man säga i stor utsträckning. Identifiera var man kan gå in för att få bäst miljönytta. Ja, och just den här uppdelningen med risker och potential, den skulle man, nu jobbar vi framförallt, nu jobbar vi med miljöfrågor. Man skulle kunna göra precis samma sak för till exempel sociala frågor eller egentligen vad som helst. Det blir ett ganska stort ramverk för att komma tillbaka till det här. Varför? Just det. Kan man säga. Ja, det är nog det här syftet i fokus är syftet väl vår grej. Fokus. Och huvudsakligen miljöfrågor. Ja. Hur hållbarhet. Mm. Robin, kan du berätta lite grann, vad är TaskRunner? Jättegärna. TaskRunner är egentligen någonting som när jag startade för 3 år sedan som inte var spunnet ur något som kallades för delningsekonomi då. Utan jag såg att, man pratade inte så mycket om det för 3 år sedan. Nej, eller? Inte överhuvudtaget. I USA så började man prata om det. Men det var ju ett behov jag såg. Ett behov som jag såg som mig själv först och främst. Där jag såg att vill man renovera köket till exempel eller badrummet, då finns det väldigt många hantverkare som ställer sig på kö och skickar en faktura. Men om man behöver hjälp med att borra upp en tavla på väggen, borra i betong, borra ett hål eller skruva ihop IKEA-möbler eller köra något i tippen, då är det svårt att hitta ett serviceföretag eller en hantverkare som ställer upp på det. Det går inte riktigt ihop ekonomiskt och de vill gärna ha större jobb när de är ute och gör sitt. Egentligen var det en liten tanke som jag haft med mig sedan jag var liten när jag såg min pappa få hjälp av en granne på landet. Och sen har det utvecklats. Sen drog jag igång det 2013. Och 2014-15 någonstans så började man prata om delningsekonomi. Och då förstod vi att okej, det här är liksom, det finns, det kan ha stora
implikationer på samhället. Det finns mycket positivt, det finns mycket utmanande med det regelverket som finns idag. Och det har vi har mött, jag måste säga att jag tycker de flesta har varit positiva. Politiker, opinionsledare. Det som är kanske till vår fördel, det vi gör på Taskrunner, det är att vi får ingen lobbyverksamhet, massiv lobbyverksamhet från taxinäringen eller hotellnäringen, alltså befintliga aktörer. För i grund och botten så är ju de får lite panik för att de ser att här kommer ett techbolag som snabbt tar för sig och tar stora marknadsandelar. Och det är svårt att hänga med. Mm. Konsumenterna gillar den här produkten. I vårt fall så finns det ingen typisk vertikal som kan starta en, eller som vill, som känner att vi tar marknadsandelar från dem. Ni utmanar inte några etablerade strukturer på det sättet som andra gör. Exakt. Ja. Vi skapar helt nya jobb. Istället för att en läkare eller ingenjör eller vem man nu är står och krattar löven eller skruvar upp IKEA-möbler, så kan man ge det jobbet till en student eller någon som är mellan jobb eller någon som precis har kommit till Sverige. Hur många är det som använder er plattform idag? Vi har 1600 runners som vi kallar det. Och det är studenter och folk som utför jobb då och då via plattformen. Mm. Och var finns ni? Vi finns i Stockholm främst. Mm. Sen så har inte vi lagt någon vi har inte spärrat av det geografiskt. Så då och då så dyker det upp uppdrag i Göteborg eller Skåne. Mm. Utan att vi har haft någon aktivitet där. Ja. Och så finns det också runners som utför uppdrag. Ja. Men vi jobbar aktivt i Stockholm. Så huvudsakligen i Stockholm. Yes. Rickard, hur jobbar du med de här frågorna? Och vad är din ingång till det här med delning och städer? Ja, jag tänkte försöka vara lite visionär. Och jag tror väl, som ett svar på den frågan och lite om vad jag tror om delande, så är vi på väg mot städer som kommer att likna databaser mer och mer. Och det, städer som databaser, det låter ju hemskt. Nej, men delande i städer kan ju liksom sannolikt kommer väl innebära mer att du får tillgång till sånt som ett restaurangkök eller en välutrustad bilverkstad eller ett höghus som ska renoveras om ett halvår. Och det här ser vi på sätt och vis redan i städer, fast det har liksom inte, men det är riktningen. Och det handlar om en förändring i hur vi ser på våra saker. Att vi mer och mer, ja, men som vi pratar om, att ha tillgång till saker och inte äger och vad det innebär. Och vi, ja, på Fores så tror vi att internet och digitalisering är skapande krafter, och det är något vi vill främja. Och delandet är en komponent i det i allra högsta grad. Det är någonting som vi kan använda och kommer använda mer till att skapa och bygga lösningar. Mm. Och städer har ganska mycket redan en hel del av de här egenskaperna. Och med delande så kommer vi sannolikt få mer av det. Och för mig då som datalog så påminner det här om en databas med resurser och ett antal funktioner som jag kan använda för att skapa nya funktioner och nya program. Jag är lite sjuk på det sättet. Men i alla fall, vi kan se makerspaces och bibliotek som ett exempel. Jag jobbade med ett hantverkshus för ett tag sedan, och där finns det en mängd resurser. Det finns kompetens som är vilande ganska mycket. Och det här är väl också att när man ser individuella prylar som vi delar, så kan man också, när vi väl börjar tänka kring vilka resurser det här handlar om, så tror jag det kommer släppa lite i att jaha, jag kan ju, mitt företag kan ju dels få exponering. Det ser vi ju med verktygshandlare i Malmö, tror jag det var. Och då börjar vi se de resurser vi äger och har som möjliga resurser att dela med oss av. Och det leder då i förlängningen till att vi behöver kartlägga resurserna som smarta kartan. Vi behöver veta vad vi har tillgång till. Och vi behöver också i förlängningen se hur använder vi det här. Vad är det vi vill ha det till? För att då se vad är nyttorna, hur kan vi... Är det något som vi behöver, som folk efterfrågar?
Och det är också en potential med det här, att vi digitaliserar nyttan när vi ser vad folk använder som en logg. Och det stora behovet nu är ju att utveckla då kontaktytan mellan medborgare och resurserna. Att vi har resurslistor, vad man nu kan säga, och sättet att få tillgång till dem. Och det här kan då fungera som en hävstång för oss. När det blir enklare att få tillgång till saker som vi delar, så använder vi det mer och vi tänker mer med det här synsättet. Så det gissar jag kommer leda till att vi delar mer saker och fler saker och andra saker än det vi gör idag. Och när du säger saker, då är det inte nödvändigtvis bara prylar. Ja, men jag tog ju upp restaurangkök och hantverkshus för att vara lite provokativ. För det är större saker än vad vi är vana vid. Och så om det idag handlar om en avancerad borrmaskin, så kanske vi i förlängningen ser att det är ganska dumt att låta saker bara stå. Det har väl säkert de flesta av oss redan kommit in i, att vi kan liksom använda och utnyttja resurser på ett helt annat sätt än vad vi gör. Så för mig är det här som en databas som växer och som blir bättre och som vi blir bättre och bättre på att använda för att bygga ett bättre samhälle. Ja. Om man nu tittar på det här med städer, om vi ska visionera lite grann, eftersom du var inne på det då. Hela den här diskussionen om sharing cities och så vidare diskuteras mycket om utifrån att städer har ju någonstans alltid varit plattformar för delande. Eller till och med att man pratar om cities as commons. Alltså att städer i sig är allmänningar. För det är ju det som har gjort att vi har flyttat ihop, så att säga, för att dela på resurser, för att åstadkomma saker tillsammans. Och jag tänkte på en sak som jag tror var du, Emma, som tog upp det här med att man skapar ett engagemang för människor som faktiskt kan aktivt delta på nya sätt. Att man är lite trött på det här med liksom att vara passiv och man kan gå in i nya roller. Hur tänker ni på liksom bilden av vad städer är, vad det betyder och hur vi ser på oss själva som medskapare till framtidens städer i den här diskussionen kring delande? Hallå. Nu. Jag tror att vi definitivt kommer se ett skifte. Alltså från det här att resurser, makt har varit centraliserat. Och helt plötsligt kommer medborgare, invånare att säga, men jag har rätt att bidra. Jag har rätt att påverka min egen stad. Här är jag varje dag. Och det kommer kräva lite andra processer än vi har haft hittills. Alltså medborgardialoger, medborgarbudget och så. Så det är väl egentligen det som jag känner att det stora skiftet på något sätt är att man börjar förstå att jag har någonting, dels att alla har resurser, oavsett om det är materiella eller immateriella resurser. Och rätten att bidra helt enkelt till sin egen stad och skapa den. Ett intressant exempel där som jag kom i kontakt med nyligen var Bologna, som faktiskt har gjort ett kontrakt med sina invånare och företag och andra organisationer kring hur vi samskapar staden, vilket ju är intressant. Precis i den linjen som du berättar. Mattias? Jag tänkte jag skulle hoppa tillbaka också till Rickard. För att det är en otroligt underbar liknelse där med databasen, för det är verkligen skrämmande. Man trodde att det här skulle vara lite mjukt och trevligt om man skulle träffa varandra, så kommer du som datavetare och bankar ner och säger det här är en databas som vi ska styra ihop och optimera och sådär. Lite läskigt. Jag misstänker att det inte var så du tänkte. Men det är roligt med hur de tankarna kan fara iväg åt det hållet. Men det var en sak mer på riktigt som jag tyckte att jag saknade, så nu kanske jag som kommer med den styrningen istället, och det var just styrningen. Alltså det var ett kartläggande av resurser och lite så också när du säger det kommer att bli så här. Alltså jag tror ju att det kommer att bli så som vi vill, och i nuläget så vill vi, det vill säga folk, så fort som möjligt få slut på naturens resurser för att vi ska kunna flyga så mycket som möjligt, och vi vill äta så mycket kött som möjligt så kort tid som möjligt, för att det är liksom det är de val vi gör i nuläget. Och om vi fortsätter göra de valen, då kommer vi att kunna göra det genom att dela saker. Vi pratade där om bilarna som står 95% av tiden. För mig är inte problemet att bilar står 95% av tiden. Det är mycket bättre att de står 95% av tiden än att de kör 100% av tiden. Så att det är liksom en
övergripande fråga där om hur stor resursanvändningen i samhället kan vara. Och om vi börjar verkligen göra någonting åt den, då kommer delandet att ha fantastiska funktioner. Och då har ju till exempel taskrunner och sådana tjänster tror jag, en jättestor roll. Men den där intressanta frågan om är det verkligen delandet av prylar som ska vara i fokus tycker jag är jätteintressant att borra lite grann i. För jag som en sån här innovationsnörd tycker ju att det här med tjänsteperspektiv är grymt viktigt. Och apropå det här med att det är egentligen mobilitet vi är ute efter, det är ju inte bilen. Men så som våra affärsmodeller ser ut idag, då är det så att vi köper en bil som vill återstå 96% av tiden och betala parkeringsplats på byter däck och försäkring och sånt där som inte jag tycker är så kul att hantera i alla fall. Men egentligen hade vi smarta och enkla system för att lösa våra mobilitetsutmaningar och kanske gå, cykla, åka kollektivtrafik, använda bilpool och så vidare i mycket, mycket högre utsträckning. Då vore det ju en annan sak. Men det har ju väldigt mycket med hur att göra, som du sa. Man kan ju inte tänka bara på att liksom, vi ska dela mer på bilarna. Då blir det ju liksom lite bakvänt, eller hur? Ja, och kanske att det inte är en mobilitetsutmaning utan en tillgänglighetsutmaning också. Men det var det ju egentligen på väg till där, just med att vi kanske inte behöver resa riktigt så långt. Och där tänker jag också att sånt här som tjänstedelande kan spela ganska stor roll. Att man kan dela med dem som är lite närmare istället för att behöva få tjänster som kommer väldigt långt bort ifrån. Jag tror att de kör från Västerås för att serva min värmepump till exempel. Det känns ju inte riktigt som det borde vara nödvändigt. Nej, där har du lite invändningar. Ja. Mm. Men jag vill bara tillägga här att just det du är inne på är ju att städer idag underlättar ett ohållbart beteende. Och det vi kommer se är att städerna börjar ta ett annat ansvar. Och så här, hur kan vi underlätta för ett annat typ av beteende som gynnar oss på längre sikt? För att det är lätt också att säga att människor vill. Men om du har två beteenden och det ena är väldigt mycket svårare och mycket fler barriärer till exempel. Det vi vill göra med smarta kartan är att göra det enklare. Om du dessutom vet om att det finns en fritidsbank, då är det lättare att gå och köpa ett par skridskor som du använder en gång. Nu kommer jag in på prylar igen. Men det är ett enkelt exempel. Så att hela tiden så här, visa det andra beteendet och göra det minst lika enkelt. Liksom. Först det här med att dela skridskorna, jag vill säga två saker. Jag tror att det där är, och även pryldelen tror jag är jätteviktigt ur ett socialt perspektiv. Så att jag tror att det verkligen finns en sån social poäng med det, men vi ska kanske inte tro att vi sparar jättemycket resurser på just den skridskorn. Men sen det här andra underlättande, det är väldigt många som börjar köra lätt och göra rätt, men det behöver samtidigt in någon form av bromsar för det som man gör fel. Det ska samtidigt bli svårare att göra fel, och då kommer smarta kartan och sådana andra funktioner och att bli mer efterfrågade. Men då måste du också ha någon som vågar ta, alltså du behöver ha ett politiskt beslut när man säger att så här, det här beteendet vill vi inte premiera. Och då måste vi ha så pass beslutsfattare som vågar ta det beslutet helt enkelt och kan våga styra. Ledarskap så. Kring avsikterna. Ja, och Rickard. Effekten, liksom. Ja, men jag tänker på att vi ofta, eller när vi pratar om såna här grejer och tänker på såna här grejer, så utgår vi ifrån vårt synsätt nu och vårt beteende nu. Och om jag sitter och kollar på TV hemma så är jag ganska ointresserad av att åka någonstans för att plocka upp en borr. Medan om jag är på väg hem från jobbet och får liksom ett meddelande om att du kan, om du behöver den där borren som du var intresserad av, så kan du plocka upp den på vägen. Då är ju det precis det jag vill ha. Och jag tycker, ja, men ofta är det ju så att såna här förändringar kommer, och också att våra beteendeförändringar, att vi utgår ifrån att det är någonting som vi inte vill ha, vi håller emot och så, medans ofta är ju de förändringarna, när vi väl upplever dem, väldigt sköna. Det är ju underbart att kunna släppa och hålla en massa saker när man väl, så när vi väl får det liksom, när vi får kontakt med en sån här tjänst på ett sätt som passar då, eller som passar in, då är ju det liksom en fördel, då är det någonting vi gillar. Och det tror jag är liksom att synen på väldigt mycket i det här samtalet, eller inte i vårt samtal, men i det allmänna samtalet, utgår väldigt mycket från någon typ av industrisamhällestänkande med liksom, vi är lata, passiva som sitter i tv-soffan. Och jag tänker som ett exempel på en sån förändring var ju när vi fick mobiler, så liksom blev det ett annat sätt. När man skulle träffa någon så kunde man stämma träff och en tid.
Men om det inte blev rätt så kunde man skicka ett mess och säga jag blev 10 minuter sen och så kunde den personen man skulle möta gå och göra något annat. Det var en beteendeförändring som passade och som blev helt naturlig för oss när det väl dök upp. Liksom. Men i förväg så verkade det, ja, men det var lite, då tänkte man med liksom stationär telefon och med att stämma träff ett visst klockslag. Ja. Jag tänker på, apropå det här med diskussionen kring borren och sakerna då, liksom, om nu säger du sitter i soffan och kan tycka att det vore intressant att ta borren på vägen hem, man kan ju också vända sig till en plattform som Taskrunner och säga att kan inte någon komma och borra upp det här hålet åt mig som jag behöver, eller till och med fixa en annan upphängningsanordning eller någonting annat. För någonstans så känns det lite grann som att vi är fast i diskussionen kring delningsekonomi. Vi ska dela prylar, men vad är det egentligen vi vill uppnå? Att det är den diskussionen som vi behöver ha, förflytta den. Eller vad säger du, Robin? Vad jag säger? Ja. Det är så svårt. Lite som du sa i början, så det är risk att det blir så himla brett. Ja. Slidesen du visade där, det sharing economy spanner över så himla många olika vertikaler, så det känns som allt som digitaliseras plötsligt blir delningsekonomi. Så lättast för mig att prata ur det caset som vi har, Taskrunner. Och för att applicera det på smart cities så tänker jag att man, lite som du sa, inte någon från andra sidan stan kommer för att hjälpa dig och vad var det du sa? Värmeväxlare. Ja, Västerås, värmeväxlarna, de som åker tvärs över. Ja. Precis, det är inte resurseffektivt, utan jag tror att om man ser en stor bostadsrättsförening eller ett stort hyreshus så finns det många, liksom, för det första finns det ett latent behov. Det är många som gör allting själva fast de inte skulle behöva. Och sen finns det en latent kompetens också. Ja. Jag vill liksom, jag är en galen optimist, men jag tror att det finns så många ungdomar som kan installera ett wifi, är händiga. Vi pratar inte om fackmässiga grejer, utan i mitt fall så handlar det om enkla saker som så många kan göra. Och då känns det onödigt att ha någon från andra sidan stan som åker ut och utför det här. Så det är en sak, att vi kan få ganska snabb och effektiv tillgång till våra behov. Ja, det vi behöver. Och sen så finns det en annan dimension, och det är mer på arbetsmarknaden, så tror jag man kan göra mycket. Mm. Och då tänker jag främst på ungdomar eller folk som inte riktigt är på arbetsmarknaden än. Att jag skulle inte anställa någon själv som var helt grön, som inte har någon erfarenhet, som inte har några referenser. Och då har jag sett att Taskrunner och liknande plattformar är en jäkligt bra inkörsport. Man får betyg, man kan skaffa meriter, man skaffar självförtroende, man skaffar till och med en kundkrets, du får kunder. Så det tror jag, de här första enkla jobben tror jag behövs ur en arbetsmarknadssynpunkt. Om man tänker så här liksom för städer, vad är de största, tror ni, möjligheterna respektive utmaningarna kring det här med delningsekonomi, om ni ska försöka vara liksom lite stor, tänka lite stort? Jag tror att en utmaning är att när vi gör grejer, att vi ser till att koppla dem till de andra grejerna vi gör. Att att vi inte låter dem vara isolerade. För det tänka är helheter. Ja, och lite jag som programmerare tänker att jag ska liksom se till att andra kan bygga vidare på det jag har gjort. Det är så man bygger bra system. Och jag tycker ju för övrigt, när jag hör databas blir jag glad. Ja, men det betyder att det är något jag kan bygga med, något jag kan använda för att skapa någonting. Så det var förklaringen till det. Alltså jag tänker att en utmaning där är, du hade någonting, det var ju väldigt många, det var ju snygga slides du hade där, men det var ju någonting med att det var så väldigt distribuerat och så, de här nya. Men samtidigt, jag tänker att en jättestor utmaning är kontrollen över de här. Liksom hur gynnar man ett nytt transportsystem? Är det liksom staden, Trafikverket eller Google som ska driva det liksom? Och vad händer, vad blir det för skillnad mellan de här olika, där det finns en enorm
innovationskraft i de stora företagen. De lyckas få saker att funka, och Stockholm och Trafikverket kanske skulle kunna få åtminstone bra saker att funka i Stockholm och Sverige, men det kommer fortfarande inte funka i resten av världen. Och motsvarande kan man ju tänka sig, nu är det Airbnb som är stora, du sa att de skulle, jag hade inte förstått att, eller inte sett att de skulle bredda sig, men liksom, det finns ju massor att göra på lokaldelning om man breddar det lite grann där. Men vem ska sköta den plattformen, vem ska ha kontrollen över de här sakerna? Det känns ju som en gigantisk utmaning. Att... Så man kan få rätt typ av aktörer att samverka för att få det hela att hända och kunna skala upp det. Just det, och man vill liksom ha det här jättestort och jätteglobalt, men helst utan att någon kontrollerar det. Det är en lite svår ekvation, apropå utmaningar. Då. Utmaningar, ja. Robin? Ja, jag tänker på det som Rickard var inne på, beteende. Ja. Och förändra beteende. Det är jäkligt svårt. Och här i Sverige, där vi gör det här, jämfört med andra länder, så tycker jag att det har inte riktigt tagit fart. Mm. De kunder som använder Taskrun, de är supernöjda. Men sen finns det en mentalitet. Vi har ju det här jantelagstänket fortfarande. Jag vet inte hur många av er, om ni har städhjälp, hur många förstädar innan städerskan eller städaren kommer. Det här beteendet finns kvar. Och efter att ha gjort det här i 2,5 år så känns det så jäkla tydligt. Det är tydligt att när vi har haft amerikanska personer eller australienare som bor i Sverige. Det är en helt annan mindset och inställning till att ta hjälp. Mm. Om man ser istället för att säga nej, men inte ska du göra det här åt mig, så tänker man att man med lite stolthet man skapar faktiskt ett arbetstillfälle till någon. Mm. Så det kommer förändras. Det har redan förändrats senaste 2 åren och senaste 5 och 10 åren med ROT och RUT och andra online-tjänster. Mm. Beteende och attityder, det behöver förändras. Ja. Jag tror definitivt det kommer att förändras, men jag tror också att vi kommer se olika beroende på kultur, identitet och tradition. Tycker man ser väldigt tydligt på olika plattformar. En lösning kanske funkar i USA, en annan lösning. Den lösningen funkar inte alls i England, utan då gör man tvärtom. Så att det kommer inte vara så här one size fits all. Men det som jag ser är en oerhörd potential att göra om, gör rätt. Alltså vi har vägar idag där människor åker i stort sett själva i sin bil. Vad händer om människor börjar samåka mer? Behöver vi ens bygga ut motorvägarna då? Alltså så här, vi har bilar som står still och nu vill vi inte att de ska åka mer, för att det är där den negativa miljöeffekten är. Men vi vill heller inte använda den ytan i staden att skapa nya parkeringsplatser. Det kan vi göra boenden istället, eller bostäder. Så att vi ser det som så här, gör om, gör rätt. Det som idag inte är väldigt osmart helt enkelt kan vi faktiskt göra mycket, mycket bättre. Ställa om från osmart till smart. Ja. Ska vi ta några frågor från publiken? Det är 3 stycken som viftar här, Johan. Vilken ordning? Jag tror att det var du som satte... Ja. Ja, jag blev så aktiv här. Jag lyssnade så väl på vad du pratade om här med staden och de vilande resurserna. Jag är utbildad textildesigner och nu jobbar jag inte med det, utan mer med innovation och design inom andra områden. Men en sak som jag skulle tycka var jätteintressant, det är att titta på just vår konsumtion av kläder. Mm. Och också hur så mycket av stadsbilden, den fysiska stadsmiljön vi har, hur den är centrerad kring konsumtion av kläder. Och att vi lockas till att köpa mer hela tiden. Och samtidigt så har vi ju, när jag gick i utbildningen, då var det ju väldigt tydligt att de arbetstillfällen som kunde erbjudas mig, det var att jobba på H&M till exempel, att vara designer på H&M. Och det är fantastiskt, vi har ett huvudkontor här i Stockholm med massa designers som är utbildade i Sverige som ritar och gör de här kläderna som säljs, inte bara här utan i hela världen. Men jag undrar också, det är ju inbäddat i vår kultur och i vårt samhälle att
att vi har de här jobben. Alltså folk jobbar ju med att producera de här grejerna som vi andra sen ska konsumera eller som vi själva ska konsumera. Och det är samma sak med Volvo eller vad det nu kan vara, liksom andra industrier som producerar prylar. Och jag undrar, någonting som jag är nyfiken på, det är vilka, och jag funderar för mig själv, vilka andra roller som textildesigner skulle man kunna ta än att producera nya grejer liksom? Eller finns det en roll inom ett företag som H&M att arbeta för en delningsekonomi? Och det är jag nyfiken på här, vad ni tror om alla som jobbar med vi som, eller alla designers eller vilka är produktutvecklare. Nya roller i yrkeslivet. Typ. Vad ska man göra då liksom, om vi inte ska shoppa nya kläder? Vad ska vi göra om ni inte ska shoppa nya kläder? Jag tänker, om jag lämnar det till er miljömänniskor här på den här änden. Ja, fast. Alltså vi kommer ju mer och mer gå över till tjänster, tänker jag. Och det är väldigt svårt just nu att föreställa oss till och med. Så här, hur kan en sån yrkesroll se ut? Men det finns ju, alltså Newdy till exempel tycker jag är ett bra exempel på hur man kan göra kvalitetskläder. Du bygger en annan affärsmodell. Det blir mer cirkulärt tänk. Du har reparationer. Och Newdy, hur funkar det då? Newdy gör ekologiska jeans. Startar i Göteborg, finns idag över hela världen. Och alltså har repair. Vad heter det? Reparationer. Av jeansen. Man kan liksom lagning av jeans utan någon kostnad och sådär. Ja. Så finns ju till och med Mad Jeans till exempel. Ja. Där du i ett nederländskt företag där du faktiskt köper. Du hyr jeansen och sen så hyr någon annan det och sen så blir det någonting annat av dem där och sen så blir det ett antal. Så. Ja. Det är precis den typen av affärsmodeller som utvecklas. Precis. Så det kommer komma andra affärsmodeller. Det kommer komma andra typer av roller. Och jag tror det är väldigt viktigt också att tänka. Nu är jag humanekolog så jag har miljömuppiga tänket på något sätt. Men att om människor ändrar sitt beteende. Okej, vi har en ekonomi och vi har en arbetsmarknad som ser ut på ett visst sätt. Men om människor ändrar sitt beteende, vi kan inte tvinga dem att bete sig så fast vi har gjort det och vi har byggt hela vår trygghet kring det. Vi måste anpassa oss. Det handlar om resiliens, alltså möjligheten att anpassa sig till förändringar. Ett exempel som brukar tas är liksom, bara för att resebyråer inte finns så betyder inte att människor inte reser idag. Så att det handlar om de som är med och är flexibla och kan anpassa sig, de kommer vara kvar. De andra kommer försvinna. Mattias? Ja, men jag tänker ska hinna med ett par frågor till. Ja, okay, men just textildesign är väl ändå ganska tacksamt jämfört med många andra att just att komma in och mer göra om än göra nya kläder. Så vi lärde ju inom en sån här ekonomi finnas. Och kanske till och med utforma tjänsterna kring hur jag håller mig snygg i min stil istället för hur jag köper ett visst antal kläder som hänger i min garderob och har med samlad damm. Nu ska vi se, vem tror jag var det här? Får jag säga en kort angående det? Jag tänker att du kan använda delande som ett sätt att göra marknadsundersökningar. Du lägger ut så här, jag kan designa, jag kan laga. Jag gör 2 timmar per vecka gör jag det. Så skicka en beställning så fixar jag det och så ser du vad folk ber om. Det förekommer ganska mycket redan. Absolut. Vi får se här, den här. Och sen var det du, tror jag. Visst var det så? Ja. Hej, Jonas heter jag. Jag tycker delningsekonomi är jätteintressant. En jättetråkig fråga. Dagens samhälle bygger ju på ekonomisk tillväxt. Det behöver kanske inte vara ett axiom att det ska vara så i all oändlighet. Men så är det idag. Och vårt skatteuttag bygger på denna ekonomiska tillväxt som kommer från att vi konsumerar resurser som vi inte utnyttjar. Hur ser ni på det här? Jag menar sjukvård, infrastruktur och så vidare måste finnas alltjämt. Kanske på lite annat sätt, men dock. Hur ser ni på det? Och hur ser ni på, alltså risken blir ju att myndigheter går in och beskattar frivilliga tjänster på ett sätt som kan ta död på hela den här rörelsen.
Bara en liten sån här intressant kommentar innan ni svarar på det. Skatteverket har ju haft ett regeringsuppdrag att titta på skatteeffekterna av delningsekonomi som de har rapporterat till regeringen, så det kan vara ganska intressant att titta på det. Men en av de största utmaningarna där, det är ju liksom hur ska vi göra det lätt för alla dessa, jag vill säga, blåbärsplockare, vanliga människor som gör saker på plattformar där det inte kommer liksom i förtryckta formulär längre, utan måste själv ta ställning till en massa saker kring inkomstdeklaration och moms och arbetsgivaravgifter och sådana saker. Så där finns det ju en jättestor utmaning. Jag vill bara passa på att säga det, att Skatteverket jobbar med frågan. Ska vi... Jag tror Rickard. Ja, men jag kan kommentera både det och det här med arbetsfrågor. Jag är ganska säker på att det här kommer leda till väldigt mycket större behov och fler behov av integrering, att kunna integrera tjänster och varor och resurser. Ungefär som att internet också har gjort det. Att det blir liksom mer av allt. Så ekonomin kommer växa i min... Liksom, det är vad jag tror. Och vi kommer alltså få fler behov, fler efterfrågan på mer grejer. Och men sen, grejer inte nödvändigtvis prylar då? Allt. Ja. Så delande kommer liksom öka behoven, öka efterfrågan på... vad det än är. Och sen tänker jag på det här med att göra små arbeten och så. Jag gissar att en anledning till att svenskar är skraja är att vi gillar våra arbetsrättslagar. Vi gillar hela det systemet, för det har funkat bra och det har hjälpt oss. Det har skyddat oss från en massa problem. Och vi ser inte att det finns en lösning i den här världen, men det är ju något vi kan skapa. Så vi måste ju stifta lagar som just anpassar. Om man har då små enkla jobb och det är distribuerat, så ska vi ju givetvis kunna se till att det finns lagar som skyddar oss från att bli utnyttjade. Lagar, regleringar eller andra institutioner. På den måten så måste jag ju bara kommentera att unionen, fackförbundet, nyligen kom ut med en rapport kring det här med plattformsekonomin som jag hade förmånen att kommentera. Så om ni går in på unionens hemsida så kan ni titta vad de har tänkt kring de här frågorna, för det är ju superviktigt naturligtvis. Mattias? Alltså jag tänker att du sa någonting om vad det är, någonting vad det nu var som skulle vara oroande och sådär. Jag tror att det är jätteviktigt att tänka efter vad det är som är hotet här, så att man inte jämför med att rulla på med den resursanvändning vi har, för det är inte alternativet. Utan det kan hända att det kommer att sätta en press på ekonomin. Men det kommer bli en mycket större press om man inte gör någonting åt de här sakerna. Så att det är liksom den jämförelsen som man behöver se upp med också. Så är det snarare som en, alltså just en potential att ställa om. Så om vårt skattesystem bygger på en ohållbar konsumtion, då har vi ett problem. Så att, en möjlighet helt enkelt. Och sen finns det många olika sätt att ställa om det. Nu är inte jag ekonom, men det finns andra människor som kan räkna ut det, tänker jag. Ja. Jag som ekonom tycker ju att jag... Ja, bra. Absolut, vi behöver se på nya ögon med det här med ekonomi. Egentligen så skulle jag säga, om man ska verkligen koka ihop det, så handlar det om inte fler och mer, men igen och bättre. Vi har liksom en tanke om att fler och mer är bra för tillväxten. Men det är ju egentligen inte fler prylar vi är ute efter. Vi är ute efter att tillfredsställa behov på olika sätt. Så det handlar om att fråga, hur vill vi att en ekonomi ska se ut? Hur vill vi att vår verklighet och vårt samhälle ska se ut för att det ska kunna vara hållbart? Nu känns det lite grann, Johan, som att det börjar bli en sista fråga. Ja, då kör vi det. Ja, Jonathan. Jag är jättenyfiken själv på om någon av er förutom Emma Örvall har någon idé ifall statens roll förändras när medborgarna skapar appar som är bättre än Försäkringskassan själva. Till exempel, förstår ni vad jag menar? Folk gör skitbra saker, det är skalbart, men det är inte staten. Det är typ som, ungefär som att Google borde vara ägt av folket för att vi använder för mycket. Där någonstans. Eftersom jag då har jobbat rätt mycket med det här med innovation i offentlig verksamhet, så måste jag bara säga att jag tror ju att vi också behöver titta på det här med utifrån ett tvärsektoriellt perspektiv. Det handlar egentligen inte om vem som levererar.
det, utan handlar om hur får vi till stånd det som behövs. Jag tyckte du formulerade det bra, Mattias, nyss när du pratade om hur kan man få Trafikverket och andra aktörer att samverka för att få till de här lösningarna. Det handlar ju egentligen inte om vem som levererar, utan hur det kan komma till stånd. Och jag tror att även medborgarna behöver involveras i det. Eller vad säger ni? Jag tycker det här blir lite mer filosofiskt, men jag tycker att man vill leva i ett samhälle där man ska få ifrågasätta. Och jag tror att affärsmodeller och samhällen behöver utmanas. Annars blir det tvärtom en diktatur. Och det är inte första gången folk målar fan på väggen när det dyker upp något nytt innovativt. Utan det har hänt genom hela historien. Och det kan vara att saker och ting automatiseras och så blir vissa arbetsplatser hotade. Men oftast är det ju som du sa, i ekvationen och i min ekvation också, så blir det snarare att men om någon skippar och krattar löven så kan han jobba en timme mer på sitt jobb. Och så kan någon annan ung person kratta löven. Och då blir det liksom ännu bättre nettoeffekt. Mattias? Alltså jag tänker, fast jag har inte riktigt, jag har varit inne på att man någonstans skulle behöva hitta en annan roll för staten som skulle handla mer om att se till att vi får de tjänster vi förtjänar än att bygga de där tjänsterna. Och sen ska man se att när vi inte har de tjänster vi förtjänar, då kanske det behövs en insats inom dem. Så att, men hur katten man ska bygga upp det där vet jag inte, men det är ju nästan en sorts... Och ett problem är att vi har ju gått från att prata IT till att prata digitalisering, men även digitalisering handlar fortfarande väldigt, det blir väldigt mycket tekniskt och väldigt mycket tillgång till att överhuvudtaget komma upp, men inte så mycket om vad vi gör med den där. Och där kanske det skulle gå att göra liksom, använder vi det här effektivt, finns det alternativ som marknaden har skapat eller saknas det något? Och sen om, när det saknas, om det ska vara så att staten ibland tar fram en försäkringskasseutveckling, eller om det ska vara att man tillsätter ett forskningsprojekt eller vad man nu gör, det kan nog vara lite olika, men någonstans där en roll som handlar om att se till att vi använder det på ett bra sätt, oavsett vem det är som levererar det. Ja, då börjar det bli dags att gå vidare till mingel. Så jag vill framföra ett stort tack till er som var med här på scenen. Varmt applåd till panelen. Tack.